Han ja. Och... Det är som en kromosom där, vet du. Han är åker. Du fick han ont då. Tror du det? Ja, det syns. Jag såg inte riktigt. Flög han av bakåt eller? Ja, alltså ett sia. Han laddar ingen nu då. Det kan man nog göra. Vad gick detta tycker du? Har du ont? Nej. Det är inte ont. Det är inte ont.